28 bryta ut största möjliga faktor. Så ska vi bryta ut den. Vad har jag gjort nu? Okej. Ska vi skriva först 12 och x plus 20. Och sen faktoriserar vi. 4 och 3 kan jag tänka. Och den andra är 4 och 5. Och då måste man 4 som är största. 3x är kvar för den första termen. Och bara 5 för den andra termen. Kom ihåg att ni kan kontrollera genom att multiplicera in den som är utanför parentesen. B är 21x minus 15. Kan jag tänka 21 är 7 gånger 3. X. Och vi har 15, så 5 multiplicerar med 3. Då har vi den största är 3. Så 3, bara 3 där. Så har vi 7 och x som är kvar. Glöm inte det. Minus 5. Så. Det räcker.